Jag tänkte bara att jag skulle dela med mig av ett snabbt tips, för det är kanske många som står med såna här skålar fulla med tomater nu i skördetider och inte riktigt har tid att ta hand om dem. En sak som man kan göra, det är ju att man lägger dem, alltså delar upp dem och lägger dem på en plåt så här, och här har jag aubergine och paprika och lite salladslök och så tomater. Och sen så har jag dem inne i ugnen på 150-175 grader i kanske 30 minuter upp till en timme, lite beroende på vätskehalten i tomaterna och de andra grönsakerna. Det jag sen gör är att jag ibland tar dem i en mixer och kör runt dem så att det blir liksom en len smet eller vad man ska säga. Eller så fryser jag in dem med lite bitar i då. Det beror lite på vad man ska ha röran till så att säga. Och sen så lägger jag det bara i vanliga plastpåsar och fryser in det i platta paket. Och så kan man tina upp en påse i taget när man behöver det till en gryta, pastasås, gratäng eller någonting sånt. Men det absolut smidigaste sättet när man har en skål fullt med tomater och man inte har någon tid, det är helt enkelt att man bara tar en fryspåse och lägger tomaterna rakt i påsen. Och det man gör då är att man kollar så att det inte finns några skavanker som man kanske ska skära bort. Och att inte den gröna toppen är kvar, utan den plockar man ju bort också då. Annars så lägger de bara hela i påse och fryser ner. När jag sen tinar upp dem så kommer jag att göra så att jag tar en stor gryta och lägger hela innehållet i påsen i den här grytan. Om det inte är så att jag vill använda vissa tomater, om man säger att man ska ha kanske 10 körsbärstomater i en gryta, så kan man ju lätt plocka upp några körsbärstomater ur påsen och slänga i grytan så att de tinar tillsammans i själva grytan. Men om man har liksom ett gäng med såna här påsar med frysta hela tomater, så är det ju inte så platseffektivt i frysen egentligen, för att liksom mellanrummet mellan alla tomater tar ju upp väldigt mycket plats. Och dessutom så är det ju en del vätska och så som kokar bort ifall man gör en tomatsås eller man har den i ugnen så här på en plåt som jag visade dig. Så det man kan göra då är att helt enkelt tömma innehållet i påsen i en gryta. Allt eftersom då som man kanske behöver ha tomatsås, eller allt eftersom man har tiden sen under vinterhalvåret att faktiskt processa de här tomaterna. Så det jag gör då är att jag slänger alla tomater i en gryta, låter tina över hela dagen så att de liksom tinas upp. Sen är det väldigt enkelt att ta bort skalet ifrån tomaterna om man vill det, för det tillför ju en liten beska och kan vara ibland lite tufft. Även om man har mixat så kan skalbitarna vara lite kvar där. Så det beror lite på smak och tycke. Jag brukar göra lite olika, antingen så tar jag bort skalet eller inte. Men när man har frusit en tomat, det är ju som att man skollar en tomat, alltså att man lägger ner själva tomaten i hett vatten och sen så drar man bort skinnet på den. Men det funkar alltså på samma sätt när man har frusit en tomat och sen att den tinar, så kan man ganska lätt, tycker jag, ta bort skalet ifrån den om man inte vill ha det. Och sen så kokar jag tomatsåsen och då kan jag lägga i lök och andra saker, kryddor. Ifall jag ska göra en pizzasås så har jag oregano i och örtsalt och sådana saker. Och sen så fryser jag det i mindre portionsförpackningar. Men poängen med detta är att när man står med de här skålarna med tomater, så ska man liksom inte känna paniken i att man måste koka och göra så mycket köksarbete just nu i augusti, när det finns så mycket att göra i trädgården. Så det är verkligen mitt tips, att släng bara i, ta hand om skörden, släng i dem i fryspåsar, frys in dem så länge du har plats i frysen då, och sen så ta hand om dem vid ett senare tillfälle när du väl har den tiden att lägga. Då ser du i alla fall till att du har tagit hand om skörden som du faktiskt har fått efter alla de här månaderna av uppdrivning och skötsel och vattning av de här grönsakerna som du har gjort. Om du vill veta mer om tomater så finns det en hel spellista med tomater som jag länkar här bredvid. Du kan också följa mig på Instagram där jag heter gladjens_odling, och glöm inte att prenumerera om du vill se mer videos om det här med att ta hand om sin skörd eller att odla tomater exempelvis.